Jag heter Åsa Broander. Jag jobbar Pysslingen förskolor och i område 20. Jag har varit chef sedan 2011. Jag tror att jag är nominerad för att jag har en god kunskap om varför organisation är så viktigt för systematiskt kvalitetsarbete. Jag tror att man genom organisationen bygger kvalitet i förskolan. Jag har också en god organisation för medarbetarnas delaktighet och att de får vara med och fatta beslut och hjälpa till att bygga den här organisationen, vilket leder till ett stort engagemang och ett väldigt stort uppdragsfokus. Jag tror också att det är viktigt att ha en tydlighet i vart vi ska någonstans, en samsyn mot våra mål och att de är väl förankrade hos alla medarbetare. Och där tror jag att jag är tydlig i mitt ledarskap med att få fram vad jag förväntar mig av mina medarbetare. Och då kan jag också ställa krav på dem och stötta dem med hjälp av handledning och stöd. Så tydlighet är väldigt viktigt i ledarskap och det tror jag att jag är. Då har jag tagit med min mobiltelefon. Och det är ju så att jag leder ju 5 förskolor. Och jag tror också att det är viktigt som ledare att vara tillgänglig. Och jag tror att eftersom man har 5 förskolor så är det svårt att vara synlig så mycket som man kanske önskar att vara. Men då tror jag det är viktigt att jag alltid förmedlar en känsla av att jag är tillgänglig för mina medarbetare. Men sen så tror jag också att det här med återkoppling, att följa upp saker som händer. Så den är ett väldigt viktigt verktyg i mitt ledarskap för att jag ska kunna vara den här tillgängliga ledaren som jag vill vara.